Men vi ska börja med någonting som är en forskar och vetenskapssensation. Det är forskare på nere i Göteborg som har hållit en man hemlig ganska länge. Det här är ju film, det känner ni igen kanske Robocop. Det trodde man var någonting som bara skulle stanna där på film. science fiction. Men nu är det alltså verklighet. och eh, den här Mannen ni har hållits hemlig för världen eh, Därför man ville vara helt säker på att det fungerade. Och det gör det faktiskt. Det är helt fantastiskt. En robotarm som styrs av tanken och viljan. Välkommen hit, Magnus Niska. Tack. Eh, ja, jag ska börja med att hälsa på dig. faktiskt så här. Ja, det känns att du kan ta om min hand. Ja, jag kan greppa ja, försiktigt. Det här är, en, mm. är ju en, sensation, en forskarsensation. För dig har det inneburit ett helt nytt liv. Ja. Mm. Och, och din historia är, ju, om man ska dra den lite kort bara, det är att du var tvungen efter cancer och sjukdom att amputera din arm. Ja. Mm. Och det här måste ha varit ett jättesvårt beslut, för du är ju en relativt ung. person. Jo, hon var det ju lite tufft. Mm. Men Vad det... Tänkte du då? att livet är slut? Jag jag kan inte jobba ja. som gör Ungefär så, kanske. Ja. Men sen så insåg man ju att man kan ju ändå göra något. Man kan ju ändå göra, någonting. Man kan ändå göra något, ja. ja. Men, men det här försöket nu som har prövats på dig, du hade en annan protes först. Jo. Och vi har en bild på den, för den var inte alls lika bra. Nej, det var ju en sån där hylsprotest. Ja, här ser vi den. Du får berätta, det här är någonting som, vi ser bilden här. Där kan man inte alls göra särskilt mycket mer, mer än att man har en arm för utsändes skull. Eller? Ja, den där har ju elektroderna på utsidan så att, för att kunna sköta öppning och stängning av handen. Ja. Så den funkar ju dåligt vintertid. Alltså. Funkar det dåligt vintertid? Och du bor ja. långt norröver? Ja, jag bor ju här på där det kan bli minus vad 30 30? Ja, ungefär. Då funkar ja. det inte. Nej, det funkar väldigt dåligt. Ja. Och Sen så blev du en av dem som fick vara med om det här försöket. Och En av anledningarna är ju att du också är en relativt ung person i sammanhanget. Och Då fick du prova den här. Eh, om du håller upp din eh, robotarm. Den här styrs alltså utav din tanke och dina viljor, precis som man gör med sina vanliga händer. Ja. Hur har ditt liv blivit med den här? Nå, det är ju betydligt lättare. Man, kan ju, ja. man har ju mer kontroll över den. Ja. Lättare att styra. Vad kan du göra som du inte kunde göra tidigare? Till exempel Jag kan köra skoter. Ja, det var viktigt för dig. <laughs> ja. Ja, du Nej, köra. men jag kan göra mera I eh, jobbet till exempel, så kan jag är jag, mer jag kan kontrollera handen bättre. Mm, vad, är, vad har du för typ av jobb? Jag kör lastbil och ja. maskiner. Och mm. så. Och sen så har vi en bild hemifrån, sådana här vardagliga saker som att ta ner burkar. från en hylla eller någonting. Vi ska se. Vad Vi har filmat där hemma hos dig. Eh, här ser man att du går på tur med dina barn och kan hålla i stavar på ett helt mm. nytt sätt. som du inte kunde tidigare. Och skoten förstås, som ju är viktigt för dig. Ja, det är en sån där grej som många har där uppifrån. Vi ska se på bilder. som vi har har eh, där man ser hur du har det hemma. Här. Där tar du ner glas utan att krossa dem. Det som är intressant här är att det här styrs alltså ifrån din hjärna, mm, de här impulserna. Mm. Du, jag tänkte att du skulle få visa oss. Eh, du har mer än sko, att sko, knyta skosnören. Det är sånt här som barn har svårt med i början. Fin motorik. Jo, fast det här är ju eh, någonting som man har. Ja, jag får ju knyta skridskor och sånt. Där, mm. Grabbarna. Jättebra, där kan du hjälpa barnen med. Nytta skridskor och allt möjligt sånt där. Ja. Men du, den, vad är den inte kan göra? För den, det är lite kvar att uh, utveckla på den där handen. Det jag böjer på fingrarna och sen känner hur hårt man tar fast och mm. sådär. Det är det som är kvar. Känslan av att man håller ordentligt ja. i Men du höll ändå i ett glas och du tappar det ju inte. Så att... Nej, jag ser ju, jag ser ju samtidigt hur hårt det tar fast i glaset. Ja, okej. Okay för Det är den här finmotoriken. Om du håller upp din hand så får man se Hur mycket kan du röra fingrarna? Det är, ju, det är ju öppning och stängning. Jag kan ju inte böja på handen alltså fingrarna. Öppning, öppning och stängning. Ja. Men det är en, ett jätteframsteg att den naturligtvis kan styras från, från din tanke. Jo. Det här är ju någonting som kommer att bli ännu mer utvecklat. Naturligt. Nästa steg blir ju att du ska kunna röra på fingrarna. också. Jo. Ja. Kan du känna också med den här handen? Mm, inte ännu, nej inte än. Det kan jag inte. Nej. Kan du känner, känner du någonting eller är det fantomkänsla? Det jag känner är ju vikten. Om jag bär någonting, så känner jag ju. Det kan du. Ja, det känner jag. Mm. Har du kvar känslan av att du hade en arm där tidigare? Jo. Vad är det för känsla? Jag känner en hand som, som egentligen den finns ju inte där, men, men jag känner att jag har som en hand. Mm. Jag känner fingrarna och allting jag öppna och stänga. Intressant. För du har haft den där en gång så du ligger den förmodligen kanske programmerad. Jo. Det är en fantomkänsla som man brukar tala om. Mm. Ja, jättespännande att få se hur den fungerar. Du får gärna ta glaset här och dricka vadå det? <laughs> jag har ju inte ännu så att jag kan böja armbågsleden så här Aha, så att jag kan okay. inte, jag har bara så att jag kan låsa den i olika positioner. Okay. Så det är äh, ännu ett tag innan jag kan jag ett glas och... Men det, det tränar så. ni på, att trimma in den. på Det jo. sättet. det är det är som ska utvecklas vidare. Ja, jättespännande. Vad bra att du fick den här armen så att ditt liv och kunna köra skoter och vara med barnen blev betydligt lättare. Och jobbet, inte minst. För jo. kunna utveckla och fortsätta med. Jo, visst. Tack för att du kom hit. Tack.